1487 eller 1366. Skriv antalet trianglar med basen 10 först. Så har vi, hur många är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Så har vi 13. Och då har vi 1 multiplicerat med 10. Upphöjt till 1. 10 tal. Och sen 3 multiplicerat med 10 upphöjt till 0. Och det är 10. Så har vi 13. 10. Lite konstigt att det skrivs så, men så är det. Så att ni lär er. B. 8. Så har vi 13 fortfarande. Så har vi 8 upphöjt till 1 kanske. Därför att det nästa är 64. Så upphöjt till 2 är 64. Så har vi här 8 upphöjt till 0. 8 kanske fortfarande 1. Vad som är kvar är 5. Så har vi 8 här. Så har vi 15. 8. Basen 8. Ska vi titta på C. Vi har fortfarande 13. Och vi skulle ha den till 12. Så har vi 12 upphöjt till 1. Därför vi har 13 ändå. Och sen 12 upphöjt till 0. Så har vi 1 där och 1 där. Därför är 12 plus 1 är 13. Och det här är 12. 12. Låt. Så har vi 11. 12. Basen 12. D. 13 fortfarande. Och så har vi basen 6. Så har vi 6. Det är 6 upphöjt till 1 fortfarande. Därför att nästa är 36 så vi kan inte ha 6 upphöjt till 2. Och sen 6 upphöjt till 0. Men här har vi 2 istället. Och här är det 1. 6. Så har vi 13. Nej, 21 förlåt. 21. 2 och 1 där. 21. Basen 6. 6.